Nice! Fan vad sjukt far! De taggar med digel. Helsing upp i trappen till höger. Ja, de håller. Löper korta, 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 korta. Nej, tappat den. Wide. Nice! Nice. Open sandbike, open sandbike. De håller det, men också tror jag. Ingen håller. Dad, what? Nice! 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 Kör vi alltså. Riktigt bra. Nej, nya lådan är. Jag är dinkad. Kör ramp. Ett hjälp. Ja, kör ramp. Jag är ett två. Jag står i main här. Jag var där. Ett torp över. Han nere, nere vänster. Backa ner. Han låtar ner. Ja, vi ska vara nere också boys. Nu ser vi. Nice. En är B-floor. Okej, en av låtarna ner. B, secret, yard. Ja, vi går B ett utdörr kanske. Ja. Tycker vi söker utdörr. Ja. Jag kan stanna, aima CV med AK. Jag har ingen smoke för main, bara så att ni vet. Nej. Vi smyger bara ut. Bara trada mig, jag är ett hoppe. I dörr vänster. Nice, det var han som var B ett innan. Jag kommer stanna här. Varför main? Inte inne. Gå utanför. Nice! Fan vad sjukt varp! Snyggt varp. Du har lärt dig kompon. Ja, det där är sida 2 i Forbes bok alltså. Snyggt varp. Snyggt boys. Särk, vem vilka som har smoke? Om det är någon som kan smoka main. Är dörren öppen? Ja. Jag kan smoka main. Jag kan smyga ut dörren. En aggro ramp. Snyggt. Nice, det är inte ramp. Fortsätt håll. Gärdigt till. Där får jag alltid ramp. Håll inte nu. Fan vad stöd. Rätt koll bara. Död jag. Vår kom in gula tror jag. Det ska vara main. Ja, det nice. Fett bra alltså, det här är Galaxy Racer 2.0 alltså. Ja, de kommer alltså. De kommer komma. Event på korta. Två korta, två där. Event, så max en inne borde det vara. Ja, målet på att se på. Målet på att i eventen. Event. Jag borde på att se vid stärk loss av flasha main. Om du kan. Jag vet. Jag vet. De har flashat framför dörren. Dad i gula. En borde ha floor. Han har floor av EP också. Ja. Ingen robban. Det går i clear. Nice, Bordo. Nice. Main 2. Två main. En dog main. En till main. Dog main. Nice, en kvar. Jag håller CVQ nu. Flashar main. Jag håller CVQ. Håll vänten och main lite. I dörren. Dörr. Bomben lägger. Ja. Han är inte in i dörren. Han går helt bakom vänster dörr. Okej, okay. Ska vi dubbelpika? Vänta, jag flashar här. Jag pikar nu. 3, 2. Jag pikar 3, 2, 1, nu. Jag går ner. Hager. Nice! Alltså vilket jävla monster du är Ludde. Snyggt. Sitt och fan grabbar, riktigt bra spelare. 1, 2, 1, 2. Släpp inte på gasen nu killar. Nice. Det var en eller två ner, jag tror det skulle... Det brukar vara, boys, det är lobby lurker. Låt mig säga någonting. Jag tror att de kommer gå upp här. Det var en kvar till yard och så två nere. Antingen kontaktar de vidare. Men det såg ut som att de ville tillbaka runt. Du har folk nere också. Lägger någon smoke. Runt fönster från Terror. En yard är vit. Silo. Ja, nej, vänt. Korta än vad det sagt, tror jag. En är nog fortfarande bakom Silo, tror jag. Nej, visst. En lång, ja. En lång. Jag hoppar upp hads. Död. Nice. Jag skjuter bara. En. Nice. Sista var lång. Lång, sista var lång. Jag är så korta. Ja. Jag håller. En lång, tagga med digel. Han gick upp i trappen till höger. Ja, de håller. Löper korta, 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 korta. Nice! Snygg runda, Jon. Vilka skott du sätter alltså, Jonas. T. Nej, ta fan, grabbar. Nice. Nice, boys. Mollo gör. Död av nice. EP. Nice. Nere. Flashar fram för dig. Snyggt. Kan du vara nere? Nej, jag tror fan ingen nere. Akta main. Ja, kan du smaka dörr, Adam? Ja, jag kommer. Main roof. Nice. Main intag död. Lobby lurken lever. Tagga han en gång. Smok frågor in. En in. En in smoken. Få in. Jag vet. Jag tar. Tre in höga. Få in höga. Tre in höga. In höga. Nice. Få dog. En till. Reverse flip. En är kvar B. Inga skott i den typ. En till. Tekvård. Sista. Framme. Tekvård sista, grabbar. Jag var den. Han baitade ut mig bara. Jag skiter i han. Han är långlåda. Nice. Nice.
Du räddade mig. Jag trodde Serk var, jag fattar ingenting. Jag bara inne, vadå? Du trodde att knivet alltså. Nice boys, fan vad gött. Mitt eller B-ste? Då går jag icepacken. En till gula. Vill du försöka ställa oss i rampen eller? Det är mest på vem är ställd där. Jag flashade gula. Molla djup gula. Gula. Ska vi repusha efter den här mollon? Gula. Nice. Nice. En till A. Vi hårdvarda gula. Ja, jag är med det. Ja, vi gör det, vi gör det. 3, 2, 1 nu. Ta upp vapnet. Har du? En B. Jag har. Två. En steppar längst ner då. Vi backar därifrån. Jag tror ni kan pusha. En till. Jag är vit. Jag är helt vit. Kram på. Nej, jag vet inte. Jag sitter i en smoke. Jag kanske dör. Får se. Ja, med. Jag står kvar 2-2. Ja. En är 50 OPB. Du kan gå upp höger. Gå upp höger där. Ja. 2B, båda vänster sidan. Här åtta. En är 50 OPB. Jag smokar. Jag kommer gå framför smoken här för. Pika på Adam som du kan. Pika på mig, ja. En T-kod. T-kodan. Båda framme. T-kod och vanliga. Jag kan wilda på din nu. Jag är med bak. Nice. Sista är under gamla window. Nej, jag wilda på din kontakt. Spelar nu. Långlåda. Wide, wide. Default, håller dig. Nice boys! Fett bra. Nice, bra. Jag fick AWP. Åh, inga vapen till mig. Okej, Forp, lägg den och så wider du med oss. Lägg nu, så kör vi. Let's go. Åker där. Gula, AWP dog. Dumbass. Sandbag. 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 Död. Bomba 3. Jag går här och plantar, jag går plantar. Ja, det lördag. Du kan backa och rygg. Jag har rygg här. Jag kommer smaka vänster side. Död och rygg. Jag stannar kvar på default. Jag kommer backa. Jag har rygg. Jag har två flashar. Tappa inte fokus, boys. Nej. Jag kommer resmoka vänster side. Lördag, kom med mig. Jag har default, jag hade inte. Får resmoka. Han smakar bomben. Fick vi strafa tillsammans. Ja. Lägg en till flash, kör vi. Japp. Man får tappa den. Wide. Nice! Open sandbag! De smakar gula. Kala flash. Jag är bort smakar gula. Träffa dem. Träffa bomben. Lägg. White. De håller dessutom också tror jag. Ingen håller. Död. Nice! Nice! Kör vi alltså. Riktigt bra. Nej, de öste där bara. Jag tog en AWP, även om du hade den eller inte. Nej, det är nice. Ja, då så. Kan du lägga en till Forp? Ja. Jag vet. Jag tänker. Ensai. Jag tänker gula vägg. Gula. Måste ha bomben där. Plantar. Rampen. MSL igen. Nice! Fan vad gött! Fan vad vi fuckat! Jävlar vad bra! Fan vad hon jävlar! Det är så typiskt, man ska choka sista killen. Hur jävla gott är det alltså? Så jävla gott killar. NA noobs alltså, kom till er! Jag visste att det är den här potentialen vi har alltså. Ge oss till rätt lag alltså. Jag spelar bra en gång, jag chokar er. Men alltså boys, det här har du verkligen förtjänat alltså. Ja. Jag har bara fett hårt i spelet.